Nej, Wall Street upphör aldrig att förvånas. Under hela dagen nästan igår så var det bara sura miner här bakom mig på börsgolvet. Det såg ut att bli värre och värre och värre. Det var bara negativa rubriker. Plötsligt blev det alldeles tyst här inne. Och så hörde jag en av handlarna komma rusande och skrika: "Läs Financial Times, där är en rubrik om Grekland." Han knappt säger hela ordet. Förrän alla började titta på datorn och rusa runt och det blev nästan lite kalabalik här. Och alla tryckte på köpknappen naturligtvis. För det, man vill ju inte missa rallyt om det verkligen sätter igång här. Och så är det. Och det är mycket flockmentalitet här nere på börsgolvet nu. Men jag tror man får akta sig för att överhuvudtaget ens antyda att vi har sett en botten här. Det säger de flesta handlarna. Även om det är ett fortsatt rally på efterbörsen nu sent i natt här. De flesta här går nu och funderar på, nu gäller det att testa. Vågar vi stanna kvar eller är det lika bra att ta hem lite cash under dagen här? Men då ökar ju risken för att vi ser en nedgång igen. Och sen är det jobbstatistiken på fredag. Det är de siffrorna som nu gäller. I bakgrunden, det intressanta är att i bakgrunden hör jag handlarna mer och mer tala om att nu när rapportsäsongen sätter igång, det kanske inte blir så dåligt som vi hade tänkt oss. Det kanske blir rätt så bra siffror. Det är det som också låg i bakgrunden i natt när rallyt plötsligt satte igång här.